Hej och hjärtligt välkomna till vloggveckans sista vlogg. Och ja, nu kommer sista vloggen i min vloggvecka. För att jag ska inte göra någon imorgon. Har jag bestämt efter mycket om och men. Jag bara satt där och bara, ska jag ha en... Men nu har det ändå blivit söndag, måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Det är 6 dagar. Så man får ju börja någonstans lite så här sakta men säkert och lugnt. Så att man inte typ gör sig stressad och det blir jobbigt i onödan. För det är ju inte så nice. Så jag börjar lite sakta men säkert. Och ska jag göra en vloggvecka igen, då kan jag ju köra så att det blir 7 dagar eller någonting annat. Men just nu känner jag att nej, jag orkar inte. Plus att på lördag och söndag så ska jag jobba typ mellan 8-10 timmar. Så då blir det inte så mycket roligt att se. Så för dig, välkomna till vloggveckan. Sista vlogg som kommer, som, och ni kommer få ta del av min skola, frosseria pannkakor, men även Halloween party på Pöt. Så att, var inte för rädda. Jag kommer vara en präst så att ni överlever och blir räddade. För det kommer bli nice. Springer där och bara, vilken motion ska vi få nu? Nej, vi har pedagogiskt ledarskap och det var nej. Förutom den här lilla jäveln hade någon konstig dans. Som hon inte ens själv kunde dansa, hon skulle lära ut och man bara... Yes! Sen efter, så nu har vi håltimme i typ en timme till, vilket är nice. Sen ska vi till Ica och köpa någonting att äta, för Rebecka bara var hungrig. Hon bara, pannkakor är inte mat. Och vi bara, jo! Vad fan! Linnea och jag sitter och taggat pannkakor typ en hel vecka. Och så kommer Rebecka och bara, men vill ni inte ha pannkakor? Rebecka och Adrian är så de bara, pannkakor. Och man bara, pannkakor. De bara, pannkakor är inte mat. Och vi bara, jo, det är mat. Vi bara lovar. Det serveras i matsal och det äts. Mat! Nej. Och så får man god sylt till, va? Fan vad äckligt. Skolans sylt är typ den godaste sylt jag har ätit hela mitt liv. Det är lite sad, men... Ja. Är det mycket en bil att köpa? Rebecka bara köper på... Nej, men... Kolla den här då. 90%. Men hur många procent är den här på då? 70, den är... 67. Den är lite mer för dig. Ja, men alltså... Jag bara... Alltså, vill jag verkligen? Köp den nu, du har gått och tänkt på den jättelänge nu. Ja, okej. Jag köper. Och vi ska se, jag är aldrig, typ nästan aldrig inne på den här Ica. Här, men gud vad uttömt det var. Vad det är billigt men samtidigt gott. Det är så... Det... Det där var en gammal arbetsledare som hatar mig. Nej, men okej, någonting som är billigt men samtidigt gott. Jag vet inte vad du tycker om. Men jag börjar först och kolla efter vad som är billigt. Crush ananas, det lät ju jätteäckligt. Och Luca crush hallon, det lät gott. Så en sån tar vi. Tack. Linnea, ta inte min choklad, då blir jag ledsen. Så, då ska jag köra lite first impression på den här som jag typ spanat på i 100 år. Som är en... Premium Marabou filled coconut, filled with dark chocolate with coconut. Oj. Den luktar okej i alla fall. Ej, spons. Men gud, gjorde jag fel? Nej. Varför har du en skiva? Åh gud. För att det är premium. De bara, det ska väga mer som får betala mer. Som att man öppnar upp den här. Åh gud. Det är premium choklad och det är bara spårar. Oj. Vilken ful chokladbit. Okej. Okay. Oh my god. Ser ni ut så här? Mycket fin, mycket fin. Jag bryr mig! Det är jätteonödigt. Det spelar ingen roll. Det är bara... Den får... 7,5 av 10 Fredrikar. Såklart godkänd. Men kunde ha varit bättre. Så nu är jag på väg till Jelena där vi ska förfesta och typ fixa oss. Men det var så kul. Hon bara, köp med dig lite Sprite och
passionsjuice. Så jag bara skojade med och sa till henne att nej men oj, var det inte rödbetsjuice du skulle ha? Hon bara, men för i helvete Fredrik! Så jag bara typ såhär fortsätter bara håller på med idén att jag har råkat köpa rödbetsjuice istället. Hon bara, men jag bara, men du har väl sagt det? Jag lovat att jag sa rödbetsjuice. Hon bara, nej men fan, jag drinkar på rödbetsjuice. Jag bara, nej men du kanske googlade upp något recept och sa rödbetsjuice. Så att jag tycker att jag är lite rolig, va, i med väskan här. Det är så tung, man har ju groggvirke, alla smink, halloween-dräkten och så. Så man bara kommer här och bara... Party! Gud! Oh my god! Fy fan! Jag hoppas inte att du filmar det. Så då har jag börjat fixa mig för att gå ut. Jag har tagit fixat håret. Och sen har vi mina pinglar här. Alltså gud vad ful man blev. Det här ljuset i kameran, men. Ja, men vi är snygga. Of course we are. Of course we are. Ego du var. Jag tål inte sån där ego. Nej men vi har själv. Gud jag bara. I alla fall fixat oss och snart ska jag fixa håret när jag får en spegel. Har du fixat håret där? Nej, det här är det. Ingenting är i. Eller jag har saltat. Du kan ju fixa spegeln i mitt rum. Jag tar väl spegeln i hennes rum då. Ja, sen ska jag byta om för att jag inte fattar någonting. Men så kolla, hon har små gulliga kattungar. Alltså de är så små gulliga. Kolla, ni. Små gulliga kattungar. Nej, det är jag. Vad dum jag. Klapp, klapp, klapp. Ni. Kolla. Ni. Komsi, komsi till lilla farbror Fredrik. Ni. Hej då, katter. Oh my god, nu ska jag byta om till min prästdräkt. Tja la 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 la. Samlats här idag för att ta del av bröllopet mellan de där. De där bryr sig inte, men vad gör det här med 100 år? Alltså jag är så jävla tack! Dock så här kläder under så jag funderar på att typ strippa av, men jag vet inte. Ja, det kommer bli så jävla varmt i den på huset. Alltså. Är det jag funderar på? Vänta. Vi har samlats här idag för att ta del av Helens synder. Du förlåter mig Gud, den heliga andens namn. Åh, tack. Yellow shots! Får man ta ut godisarna? Nej, men nej. Vi har yellow shots, du överlever. Jävla smitt. Nice. Jag bara sniffar och fattar ingenting, men vi har yellow shots alla fall! Yay! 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 Vi måste ändå representera festkommittén. Vilket är såhär... Party! Gud. Vad i jävla kul! Anastasia, Lena, typ jag kommer bli kända. Jag vet, det här är den kända. Gud. Nej men jag tänkte gå på toa, men det var lite upptaget här. Ska jag flytta på min ska? Gärna. Det var smart att ni sa det, ingen hade tänkt på det andra. Det är frågan igen. Okej, okay, då måste jag hålla med också. Oh my god. Nu kör vi. Sanna, frågor. Ja, frågor, frågor. Ja. Så jag ska fråga. Ja. Alltså, jag gör det. Är det samma grej? Ja, frågor. Vilken skola går du på? Ja, men sen gymnasiet. Tänker du spik med? Nej, jag kommer inte spik väl.
ska du göra senare? Jag ska åka med min pojkvän. Fina ögonbryn, nej, först fråga. Ja, drick tre klunkar. Men tack. Eller hur man gör det? Ja, tack, jag frågar. Vad har du fina ögonbryn? Men vad är din vän rakt in på? Jag är lite nervös. Jag har fina ögonbryn. Hur lång är du? 1,80. Hur har din dag varit? Bra. Sanna. Jag dog nästan, men vad är det om 100 år? Spanseball, it ain't my fault. Det är livet igen. Oh my god, jag ska se brinna här! Och Huda, jag ska gilla dig, man. Tack! Alltså, kom igen, alltså, jag blir lite nervös. Alltså, ser ni vad snygg hon är? Alltså, jag hittade mitt... Minns du personalfesten som var sist på borgen? Ja. Jag råkade hitta mitt haff på Facebook. Jag är jättestelt. Åh, nej! Nej, han kocken! Jimmy, eller vad han hette? Vem var det? Hade du två haff? Jo, jag råkade få två haff samma kväll. Var det gamlingen du hittade, eller han den här? Alltså, den som var gammal. Alltså, hör du? Han bara, jag fick ingen snopp alls. Nej. Och sen ringde de upp mig. Men sen så svarade de inte. Alltså nej, inte jag, för att jag inte någon. Men alltså kolla. Alltså kolla, jag dör. Och så ser man själv som är typ en nyschans. Jag kämpar med mig inte 3 timmar. Naria. Sluta, prick. Nej, mitt läxiskon försvinner. Jag typ så här. Det är bara att fylla på. Det är bara inte jag. But I have to show. Men gud vad stark den här var. Jag är ändå van att dricka dina groggar. Och den här var typ damn. Ja, men kom så slipper du bara ta ner. Exakt. Kan du ta min väska då? Den. Är det där din väska? Jag kan ta den. Okej då, Fredrik vloggar. Han kan inte bära, för han är lite cool än alla andra. Vloggar. Ja gud ja. Okej, nu går vi upp igen. Jag har läppstift överallt. Ja. Nej, jag lovar du all. Jag har aldrig gett dig läppstiftsmärken. Vad hände förra gången då? Jag lovar, det var Sabrina. Bara, jag vill bara säga lite alls vad alla vet. Det är aldrig mitt fel. Nej, aldrig. Jag har en analys. Analys, jag vet inte det. Ja. För det är aldrig mitt fel. Kolla. Men, alltså gud, jag vloggar lite, men det får du ha. Vi är på väg till... Spårvagnen. Åh gud, jag bet mig själv på läppen så jävla hård. Usch! Alltså jag blöder från näsan. Alltså jag vet inte om det syns. Men...
Jag blöder från näsan, så jag lovar. Nej, det gör du inte alls. Men någon sa att jag var röd på näsan. Men du blöder inte på näsan. Men det kanske jag inte gör då. Nej, det gör du inte. Men vi är på väg till spårvagnen. Ja. Och jag håller mina nycklar här för att kunna komma hem sen. Ja. Och sen så har jag min mobil här. Yeah, bro. Och sen så har jag mitt busskort och mitt ID-kort och biljett med. Förhoppningsvis, som inte någon snott det från min jacka. Som ingen har gjort. Nej, förhoppningsvis. Alltså, jag litar inte på människor. Nej. Okej. Okay. Men nu är vi på väg till spårvagnen. Och nu ska vi åka till Puls. Och det känns som jag fucking har på mig en klänning. Ja, men alltså liksom, jag har inga byxor på mig. Alltså, alltså under det här har jag kalsonger. Yeah. Dock så folk trott att jag hade varit naken, men det är jag inte, jag lovar. Och jag tänker inte visa. Okay. Men nu är jag Alice här. Alltså ni vet inte hur hon ser ut, men hon är jävligt snygg om ni skulle ha sett henne. Okay. Yeah. Så nu är vi på väg till spårvagnen. Nu sitter vi här på spårvagn och Sabbe skär en fucking jävla citron. Och så har vi Alicia. Alltså ser ni? Hon är en 12 av 10. Nej, Fredrik. Du får ta honom med här. Det där jag kan ta honom med själv. Nelly. Men nu åker vi väldigt fan till en vux på vagn. Jättemysigt, jättefint, jättegulligt. Och jag är en liten gullig präst. Gud välsignar er alla. Glöm inte bort det. Så, det kanske inte blev riktigt tänkt som igår. Men jag har glömt att ta med sminket som jag ska göra. Sen ska jag jobba, eventuellt duscha. Men hoppas ni följer min vloggvecka. Så kommer det 2 vloggar idag, om dagen i veckan. Och en vanlig video framöver. Glöm inte att gilla er, puss och kram. Gilla, kommentera, ner, trycka för prenumerera, trycka för kommentar under video. Så hörs vi, puss!